Ja, jag väntar på att få höra något från Olle, men säger han att det är bara okej att han testar sig. Så. Vad säger ni nu då? Eller ska man säga grattis nu? Ja, säg grattis nu. Men grattis! Ja, tack. Grattis, Oliver! Tack så mycket! Vad kul! Ja. Hur känns detta nu då? Fantastiskt! Äntligen! Äntligen! Efter många år! Efter 5 år! Efter 5 år! Ja, ja, det blir det. Ja. Men vi godkänner det med tanke på omständigheterna. Hur mycket det blir då när du satte det? Det var inte så väldigt mycket. Nej. Så, med tanke på att det var sidvind så hade det varit normalt lugnt så hade du dött det utan obehag. Kände du obehag utav spindeln? Ja, men lite så. Eller det, ja. Så då var det. Alltså, jag, ja. Det var inte så farligt. Nej, jag hade ju märkt det liksom innan det hade blivit spindeln liksom, ja. Om jag hade varit själv så. Ja. Så då hade jag ju liksom rättat till spindeln. Men, ja. Ja. Ja, men det var godkänt med de påpekanden jag gjorde där då. Så går vi igenom där inne sen. Så det gick bra. Grattis Hampus! Ja. Tack så mycket! Grattis. Så! Hur känns det nu? Det känns jävligt gött. Ja, det gör det va? Solen skiner. Jajamän! Det blir inte bättre än så här. Nej, det blir nog inte det. Nej.